Hej! Hej! Härligt att se er! Det enda felet just nu är att det stod draperi där framför det härliga Riddarfjärden med solen och så vidare. Men ni ser ju fantastiska ut, så vi gör ingenting. Jag njuter av anblicken. Vad kul att ni är här! Jag är jätteglad att få vara här. Jag heter Rickard Gatarski. Det står här att jag är ekonomidoktor, rådgivare, ish-inspiratör. Jag brukar kalla mig själv för rådgivare, inspiratör och provokatör. Med mig här alldeles strax kommer vi också ha Mattias Jansson som sitter där nere, som är människa, pappa och Katrineholms kommunchef. I den ordningen. Människa först, pappa sen. Sen är han kommunchef också. Johan Ljunggren är också här. Kommer efter Mattias här. Ni är projektledare och samordnare i sociala medier på Polismyndigheten i Stockholms län. Kul att ha dig här också. Och så sitter Daniel Falk där längst borta som är förbundsjurist. Han företräder Vision och medlemmarna där i domstol och arbetsrättslig utbildning. Och det är bland annat, förutom er då, så bland annat därför jag är så jätteglad för att vara här och moderera lite. För att det här är några... Johan och Mattias känner jag till lite sen tidigare. Daniel, vi har träffats lite innan. Men det är så otroligt intressanta människor med erfarenhet och intressanta tankar att lyssna på. Men jag tänkte bara kort börja med lite småsaker, justera förväntningarna. Det har stått i programmet att Peter Ågren, den så kallade twittrande polisen, ska vara med här idag. Men det har aldrig varit tänkt så. Det har blivit något misstag på vägen mellan överenskommelser och tryckterit. Vi beklagar det, men det gör inte så mycket, för Johan är en klippa och bättre än Peter. Nej, så får man inte säga. Daniel är heller inte förbudsjurist, som det står i programmet. Han är alltså förbundsjurist. Om ni inte vet skillnaden så kan ni slå upp det. Jag tänkte så här att jag inleder nu och så uppmanar jag till frågor. Och då får ni fråga förslagsvis då genom att ni twittrar. Hashtaggen är brädhög off C. Så är det rätt nu? Det gjorde jag. Och ni kan också smsa till mig om ni vill. Eller skicka mail till mig om ni vill nu under gång. Och frågan är inte vad är mitt telefonnummer då? För då är ni ungefär som där Björklund tror att alla unga måste veta allt i förskott. Det är liksom, om ni inte vet hur man får kontakt med Rickard Gatarski, så är det inte så bra. Sen går Mattias på och pratar ungefär en halvtimme. Det får ni gärna fråga Mattias om det går, men kör det via de här elektroniska kanalerna då. Sen går Johan på ungefär en halvtimme. Sen kommer vi upp alla tre och tar de här frågorna som har kommit in under gång. Och då kan ni kompletteringsmaila och ställa frågor också. Och är det någon som vill skriva ner på en papperslapp och skicka fram den, så sitter jag där nere. Det är helt okej. Så där tänkte jag nog köra. Så att vi avslutar här förhoppningsvis minst 20 minuter i alla fall med en intressant frågediskussionsstund. Och där får ni gärna vara med också. Det finns två mickar där. Några frågor och kommentarer så långt, de kan ni få live här genom att skrika högt just nu innan vi... Mattias kan bara glida upp på scen. Och under tiden han gör det så kan ni titta att Mattias har en sån här shiny new iPad som står där nere. Där finns det en liten glugg. Och där står... Den liksom filmar mig just nu och streamar ut det här live på nätet. Så det som hörs och sägs görs här, går ut live och dokumenteras för evigt. Härligt va? Scenen är nu Mattias. Kul att ha det här. Han får en varm applåd! Tack så mycket. För det är nog nästan ett år sedan nu så var jag på en motsvarande sån här tillställning. Det var i Ronneby, på Ronneby Brunn. Och jag skulle vara tredje talare efter lunch. Det är bara det en utmaning. Det som var en ännu större utmaning, det var att talaren innan mig var Björn Ranelid. Och då kände jag när jag liksom vandrade över scenen fram här mot, så kände jag så här, herregud, jag bara, det var så stress i hela lokalen, jag måste göra någonting. Och då kom jag att tänka på den här boken som jag läste för drygt 10 år sedan som heter 10 tankar om tid. Kommer ni ihåg den? Med Bodil Jönsson. Och hon sa att man behöver ställtid. Jag tänkte, vi behöver ställtid. Och så tog vi en tyst minut tillsammans. Jag tror inte att det behövs nu, men jag tänkte faktiskt på det här senast när jag var på seminariet här innan med
med just den här betydelsen av att faktiskt odelat ge någon sin uppmärksamhet och inte alltid tänka på hur man ska svara. Det är en del i en välfungerande kommunikation, och det är lite av det som jag ska prata om. Titeln på denna föreläsning är Den bloggande kommunchefen. Och jag har lagt till undertiteln här, gör det inte, var det. Och det hoppas jag att ni har stått här en halvtimme, att ni förstår vad jag menar med det. Jag arbetar i Katrineholms kommun, som ligger den enda kommunen, eller den enda staden i Sverige, som ligger där två stambanor möts, västra och södra stambanan. Vilket också syns i vårt omvända gaffelkors där. Vi bygger på vårt logistiska läge av ungefär 32 400 invånare. Och det tar 55 minuter i Stockholm, så Stockholm är ganska centralt. Allt handlar om perspektiv. Vi har satsat på att utveckla vår kommunikation i sociala medier. Och det gjorde vi ursprungligen som en del av en massmediestrategi. Och sen har det blivit så mycket mer än det. Och i dagsläget så skulle jag kunna jobba heltid bara med att åka runt och föreläsa på det här området. Men det gör jag inte, utan jag gör det 2-3 gånger i månaden. Och då har vi också bestämt så i kommunerna. Då tar kommunen ganska bra betalt för att jag står och pratar. Så återinvesterar kommunen alla de pengar som man får in i olika satsningar för digital delaktighet. Det ska vi komma ihåg när det rör det digitala samhället och sociala medier, att vi når inte alla där. Och det är lätt att bli lite berusad när man är där. Precis oavsett vilket sammanhang man är i, så är det lätt att ta mycket intryck av dem som man har nära. Jag ska inleda med att ge min syn på vad sociala medier är. Sociala medier är tekniska lösningar. Det är ett nätverksbyggande mellan människor. Sociala medier, det unika med sociala medier i förhållande till annan kommunikation, det är att andra människor lyssnar in när vi pratar med varandra. Det är ett samtal inför öppen ridå. Sociala medier är inte någonting som ersätter det personliga mötet. Förhållningssättet tycker jag ska vara att man får se det som att vi, genom att vi möts digitalt, kan förädla det personliga mötet. Ingenting kan ersätta det personliga mötet. Men vi kan ha kommit lite närmare i vår relation och i vår kunskap om varandra innan vi möts. Sociala medier är inte skilt från det analoga. Sociala medier är precis som relationer i övrigt, någonting som är mellan människor, mellan personer. Och det är inget undligt med det. Det är bara ett annat sätt att uttrycka sig. Sociala medier är inte en megafon. Den som inte vill ha svar på frågor, den som inte vill ha synpunkter på vad vi håller på myndigheten eller som person, tycker jag inte ska använda sociala medier. Det finns bra webbplatser som man kan publicera sin enkelriktade information med. Sociala medier handlar om kommunikation, inte broadcasting. Sociala medier är inte en svår teknik. Det är inte så att vi kan skylla på att det här är en generationsfråga, eller att man inte kan lära sig att använda Facebook eller en blogg eller någonting sånt. Har man viljan så går det alldeles utmärkt. Jag har nästan varje dag kontakt med vår äldsta Facebookande, som jag känner till, medborgare i Katrineholm. Hon är drygt 90 år. Och använder Facebook dagligen för att ha kontakt med sina nära och kära. Hon kommer upp till mig med sin padda ibland när det har kört ihop sig alldeles för skrämtligt. Och då löser vi det tillsammans. Det går att lära sig, det är inte något svårt. Sociala medier är inte bra att beordra någon att hålla på med. Sociala medier bygger på att man är personlig. Och man kan inte säga åt någon att du ska göra det här, utan det måste finnas en inneboende vilja, och det är det vi har byggt på i Katrineholm. Kritiken mot sociala medier kan vara att det är tramsiga statusuppdateringar om vad man äter och vad man gör, och ett vältande i sig själv och någon slags narcissistisk
yttrande. Men det kan också användas, precis som relationsbyggande i övrigt, som ett sätt att skapa starka nätverk, vilket ger en djupare kompetens. Man kan faktiskt ha möjlighet att ringa en vän, och man har möjlighet att ringa fler vänner när man använder digital teknik för att upprätthålla kontakter med fler personer. Och det har hjälpt mig att bli en bättre ledare. Allting handlar om att var och en får göra sitt val. Känner man att man vill hålla på med det här, så ska man göra det. Känner man att man inte vill, så tycker jag man ska låta bli. Och det är inget bra i en organisation att man försöker tvinga in det här för att alla gör det. Utan det finns säkert någon som vill, och då tycker jag att den personen ska hålla på med det. Sociala medier behöver inte innebära, som jag ska visa er här idag, att man öppnar en blogg, att man har en Facebook-sida eller en Facebook-grupp, eller reagerar i sin profession från en Facebook-profil. Det behöver inte innebära att man ska öppna ett YouTube-konto eller ett Twitter-konto. Det kan innebära att vi faktiskt bara bestämmer oss för att lyssna på vad som redan sägs om oss och om våra organisationer. Och det är steg ett. För att anknyta både till Bodil Jönsson och tidigare föreläsare My här då. Det är viktigt att lyssna. Bara genom att lyssna så kan vi lära oerhört mycket. Alla era organisationer diskuteras på den sociala webben idag. Och även ni som personer, oavsett om ni är engagerade på den sociala webben eller inte, så finns ni där. Så börja med att lyssna på det som sägs. Och det är ganska enkelt. Det kan man lägga upp en enkel sökning. Man kan få ett mail med ungefär vad som sägs någon gång om dagen. Och man kan göra det med helt gratis tjänster. När ni sen tänker så här att de är ju fel ute. Här skulle jag vilja delta i en dialog kring. Jag vill också vara med. Jag vill vara med och påverka. Då kan ni börja interagera med människor. Ge er in i deras diskussion. Det är jättemycket enklare att få människor engagerade på sin egen arena än vad det är på vår arena som offentlig organisation. Vi kan sätta upp en plats på vår webb och säga välkommen, ställ era frågor här, och så kommer det inte några frågor, så är ingen intresserad. Men frågorna finns där ute, och då kan det vara ett uppdrag för oss att hitta dem. Och då kan man börja interagera på andra sidor. När man sen känner sig bekväm med det, då kan man också välja att börja agera. Att bygga upp sina egna kanaler där man bjuder in. Och när man agerar på sociala medier för en offentlig organisation, så ska man fortfarande göra det enligt min uppfattning som person. Sociala medier är nätverksbyggande. Nätverk är mellan personer. Nätverk bygger på relationer, och relationer är alltid mellan personer. Det går inte att ha en relation till en myndighet, eller till en kommun, eller till ett landsting, eller till ett företag. Det är alltid en person som står där. Och det är också därför vi inte hanterar myndighetsutövning på sociala medier, utan det som tillhör myndigheten som kommer in den vägen hanterar vi på andra system som tillhör ett ärende eller som tillhör med vår myndighet. Så var inte skrämda när ni går härifrån. Att nu måste vi hem och göra si och så. Utan om ni känner att ni vill, så välj att lyssna i alla fall på vad som sägs på den sociala världen. Lite konkret då. Jag använder 3 sociala medier primärt. Det ena är en blogg. Den bloggen kan man komma till om man slår in adressen kommunchef.com eller kommunchef.nu. Det är ett ganska klatschigt namn eftersom kommunchefer byts ut ungefär vart fjärde år. Jag har varit 3,5 nu. Kommunchef.se ska funka en vecka också. Här bloggar jag om saker som händer i mitt arbete. Jag bloggar om funderingar som jag har på livet. Jag funderar om jag kan blogga om saker som är ganska personliga för mig. Det kan vara mitt förhållande till kärlek, eller till någon speciell musik som jag lyssnar på för närvarande, eller någonting sånt.
en blogg och ett möte med det offentliga på sociala medier är någonting annat än organisationens officiella budskap. Det är ett budskap som bärs fram av en person, inte av en organisation. Men vilka vi är som människor har en otroligt stor betydelse för hur vi utför våra uppdrag för vår organisation. Det är därför det står här att jag är människa, pappa, man och Katrineholms kommunchef i den ordningen. Vår lokaltidning i Katrineholm gjorde en grej på det där. De sa att Mattias Jansson är i sista hand Katrineholms kommunchef. Jag tror inte de hade förstått grejen riktigt för det. Jag bloggar, ibland kan jag blogga, det kan gå en vecka utan att jag bloggar, ibland bloggar jag 7 dagar i veckan. Det går inte att ha en strategi, det var en av frågorna som jag skrev. Det går inte att ha en strategi för bloggande, lika lite som det går att ha en strategi för när jag vill ha ett nära samtal med någon överhuvudtaget. Det är när jag känner för det, när jag har någonting som jag vill prata om. Facebook är det dominerande sociala mediet idag i Sverige. Hur många av er har Facebook upp en hand? Flesta. 4,5 miljoner svenskar ungefär. Jag använder Facebook både som privatperson och som kommunchef. Det betyder att jag har jättemycket, det heter ju vänner på Facebook. Egentligen skulle det vara kontakter, men det heter ju vänner. Så jag har jättemycket vänner på Facebook. Vissa vet jag inte ens vilka de är. Och då så hanterar jag det på det sättet att mycket av det som jag skriver, allting som jag skriver som har med jobbet att göra, det kan ses offentligt. Det vill säga man kan också prenumerera på det utan att vara min vän. Vissa saker publiceras till de som faktiskt är mina vänner på Facebook. Och så finns det en hel del som jag skriver som går till en lista som jag kallar för privat. Och det är de som jag skulle haft kontakt med oavsett om jag hade varit kommunchef i Katrineholm eller inte. Och där går semesterbilderna och funderingar på vad som händer inom hemmets 4 väggar och så. Och där är skillnaden, man får hitta sin gräns mellan det privata och det personliga. Men Facebook är bra för att nå människor. Att engagera sig till exempel i grupper på Facebook. Vi håller på med en skolomorganisation i Katrineholm just nu och poppar upp såna här grupper. Nu får det fan i mig vara nog med 3000 medlemmar som tycker att det är fel det vi gör. Att då faktiskt vara där och ta dialogen där människor är otroligt, otroligt viktigt. Det är så mycket bättre än att vi bjuder in till en hearing i hörsalen i Kulturhuset för det kommer 20 personer. Här når vi nästan 3000 personer med betydligt mindre insats. Och sen när vi känner att det här räcker inte, vi når inte fram här, då kan vi bjuda in till ett personligt möte. Sociala medier kan förädla det personliga mötet. Det skapar en relation, vi har börjat på en diskussion som vi sen kan ta sen ansikte mot ansikte. Så jag använder Facebook också. Jag använder också Twitter. Twitter är en betydligt mindre tjänst. Jag tror att jag såg någon siffra i veckan att det är 170 000 svenskar som använder Twitter kontinuerligt. Men det som är fascinerande med Twitter det är att här möter jag människor som jag annars inte skulle ha mött. Här behöver man inte ha en ömsesidig relation med varandra. Och man kan söka allting som skrivs där, som öppna tweets, går att söka på. Så jag kan hitta helt nya människor med nya spännande idéer. Och alla kan se precis vad det är jag skriver. Och det gör att jag faktiskt kan bredda mitt nätverk. All utveckling bygger på att vi får in nya influenser. Om vi bara umgås med människor som vi alltid umgås med på samma arbetsplats, med de arbetskamrater som vi alltid har haft där, som i mitt fall till exempel, som jag själv har rekryterat. Och så har jag mina 200 vänner på Facebook som jag pratar med. Var får jag in mina nya influenser? Här möter jag människor som Rickard till exempel, som jag aldrig skulle ha mött annars, tror jag. Så jag använder primärt då en blogg, som på något sätt blir navet. Jag använder Twitter och jag använder Facebook. Sen finns det hur mycket tjänster som helst. Så man tar ett foto eller skickar upp en livesändning eller man tipsar varandra om olika sajter och sådär. Det smarta med de här är att de ofta är kopplade till varandra. Så det ser ut som man gör väldigt, väldigt mycket. Fast man egentligen inte gör så mycket. När jag tar ett kort så går det automatiskt ut till 5 olika ställen med kommentarer och sådär.
Men det är de här där det mest har samlats. En vanlig fråga som jag brukar få, det är så här: men herregud, hur mycket tid lägger du på det här? Eller hur? Så sitter alla dagarna och håller på det här. Men då kan jag berätta för er att när jag inte har förmånen att stå så här och prata, så ser mina dagar ut som kanske de flesta av våra dagar. Det är möten mellan 8 och 17. Möten, fysiska möten med människor, med medborgare, med politiker, med chefer och medarbetare. Jag brukar säga, när någon, jag skulle beskriva vad jag gör på jobbet, jag får människor att mötas. Men jag lägger ungefär en kvart extra om dagen mellan 8 och 17 på att upprätthålla de här sociala kanalerna. Men sen, eftersom jag försökt göra det till ett sätt, någonting som jag är, inte någonting som jag gör, så integrerar jag ju det hela tiden i det som jag håller på med. Så det betyder att jag är ju på den sociala webben betydligt längre tid än så. Det som ofta blir missförstånd handlar om egentligen inte så mycket om sociala medier, utan handlar mer om det förhållningssätt som är rådande på sociala medier. Vi kallar det för digitala värderingar eller någonting sånt. Jag tycker att det förhållningssättet kan sammanfattas i tre ord: personlig, öppen och medskapande. Och det är egentligen inte så stor skillnad mot hur möten med människor och hur ett gott ledarskap fungerar i övrigt. Sociala medier är relationsbyggande. Och då måste vi mötas som personer, inte som organisationer. Det betyder att det faktiskt kan vara intressant, om man nu vill mötas på det sättet, att jag var till Gran Canaria förra veckan, eller att hur jag mår, hur jag känner, vad jag är, vad jag gör, som inte direkt har med min yrkesutövning att göra. Det är personliga budskap som kan förklara mycket av det som jag gör i mitt arbete. Om man inte vill ha den här personliga sidan, då ska man inte interagera på de sociala medierna, lika lite som man ska möta mig öga mot öga. Det bygger på tanken om öppenhet. Delaktighet är svårt, håller ni med om det? Oftast så sitter vi i ledningsgruppen i Katrineholms kommun och sen så har vi fått ett problem. Och sen så sitter vi där och så ska vi lösa det problemet. Och så går vi ut, vi har kanske en konferens och sen så har vi en jättebra lösning på problemet. Och så går vi ut till medarbetarna och till medborgarna och så säger vi: här har vi lösningen. Vi lägger ner på skolan, vilket vi håller på att göra nu. Och så säger de: men det var inte bra. Varför ska ni göra det? För de har inte varit medvetna om vilket problem vi hade från början. Öppenhet bygger inte på öppenhet med lösningar. Öppenhet bygger på öppenhet med problem. När människor accepterar ett problem, eller inser att det finns ett problem, då kan man ofta acceptera en lösning på det problemet. Men känner man inte till problemet, så är lösningen otroligt mycket svårare att acceptera. Så därför måste vi våga vara öppna med våra brister. Om vi vågar vara öppna med våra brister, så kan vi få människor med oss och vara medskapande. Det är svårt för oss som chefer, därför att vi är rekryterade för att vi är bra på att lösa saker. Och då är det svårt för oss att säga att jag vet inte. Så det tränar jag på att säga: jag vet inte. För när jag inte vet, då är det någon annan som gärna vill hjälpa mig att veta. Den tredje principen är medskapande. Gå till er själva. Fundera på hur ofta ställer ni en fråga som ni inte vill ha svar på. Någon sa till mig att coaching är manipulation. Det handlar bara om att få medarbetarna dit du från början tyckte att de skulle komma. Medskapande bygger på något helt annat. Medskapande bygger på just att man är öppen och bjuder in och faktiskt vill veta vad människor tycker. Vad de ser för lösningar på problem.
Men då måste man våga säga att jag vet inte, eller vi har ett problem som ännu inte är löst. Om man lägger ihop de här, tre förhållningssätten, så kan ni, när ni tittar på löpsedlarna, då är det inte så mycket längre, men om vi går tillbaka ett år i tiden bara, så var det mycket så här Facebook-chocken, grälet som startade på Facebook, ja ni vet, alla de här. Så jag tycker man kan koka ner det till att de som tittar på den konversation som sker på sociala medier och gör det ur aspekten att man inte inser att det är ett pågående samtal under det här förhållningssättet, misstolkar budskapen. Tror att det som jag säger som min första tes i ett samtal är min slutgiltiga ståndpunkt. Hur kan kommunchefen stå där och säga att han inte vet hur vi ska lösa skolorganisationen? Är det nu inte hans jobb att veta det faktiskt? Men kan man då vara personlig när man är tjänsteman? Ska man vara det? Kanske ska man bara representera myndigheten. Kanske är det någon förtroendevalda som är förtroendevalda som personer som ska vara personliga. Jag fick ett uppdrag när jag blev kommunchef i Katrineholm att finnas med på den offentliga arenan. Och har ju det här utrymmet. Det där är ju väldigt olika i olika organisationer. Så alla kan ju inte göra som vi. Ibland är tjänstemännen starkare och ibland är de svagare. Men hos oss är det ingen som funderar på vem det är som bestämmer. Jag har försökt beskriva det här på det här sättet. Som jag sa tidigare. Människa, pappa, man och Katrineholms kommunchef. I den ordningen så möter du mig här. Det betyder att den här bloggen. Det här är från bloggen då. Är mina personliga reflektioner, vilka i hög grad påverkar mitt uppdrag i Katrineholms kommun. För kommunens officiella hållning så har vi en webbplats som heter katrineholm.se. Så då får man gärna gå dit. Jag får fortfarande kommentarer som säger liksom, det här borde inte vara ditt jobb, eller jag skiter i om du är förbannad, du har betalt för att ta skit. Twitter, ungefär samma sak. Människa, pappa, man, Katrineholms kommunchef, i den ordningen som möter mig här. Och där har vi också ett Twitterkonto. Där kommunens officiella uppfattning, det vill säga primärt ett RSS-flöde från vår webbplats går ut. På Facebook har jag skrivit det lite längre. Här på Facebook finns ju den här profilen både som privatperson och som Katrineholms kommunchef. Det betyder att jag gärna är din vän här, både utifrån att vi är just vänner. Eller att du vill hänga med i och synpunkter på vad jag gör i min yrkesroll. Vissa inlägg ser dock bara mina nära vänner. Det där är viktigt. Min Facebook-profil ser olika ut om två personer sitter bredvid varandra. Baserat på hur jag definierat relationen med de två personerna. Min absoluta uppfattning är att världen alltid skapas av människor. Och att relationer alltid är med personer. Aldrig med yrkesroller. Därför är jag även i min roll som kommunchef personlig. Om du, alltså lite värdering här då, bara vill ha kommunens officiella uppfattningar så finns de på. Och här har vi förstås en sida som är vår officiella uppfattning. Vad har det här med ledarskap att göra då? Ja, för mig är ledarskap två saker. Ledarskap handlar både om att påverka andra. Och det tror jag att de flesta av oss ställer upp på. Det är liksom samhällsnormen av den hierarkiska chefen som påverkar andra människor. Men ett gott ledarskap handlar också om att påverkas av andra. Och samma sak är det på den sociala webben. En god användning av den sociala webben eller nätverk i övrigt handlar om ömsesidig påverkan. Det handlar om att jag vill lära mig någonting om att vara där. Det är en möjlighet för mig som kommunchef att få andra perspektiv än från de personer som jag arbetar nära varje dag. Och som jag själv har rekryterat. Och som får ett beroendeförhållande till mig. Ett modernt ledarskap handlar enligt min uppfattning alltid om att så långt det bara är möjligt försöka ta bort de hinder som finns mellan den medarbetare som utför en tjänst och mottagaren av den. Att hela tiden ha fokus på slutkund. I Lean pratar man det om värdeskapande.
och att inte ha medarbetare som levererar till oss. Då, för att man ska få ett sånt ledarskap i en organisation, så krävs det att man alltid funderar utifrån och in. Att vi inte utgår ifrån att medborgare eller kunder eller brukare vill ha det som vi tycker att de behöver, utan vi måste lyssna på dem. Och då är det så att till exempel att använda sociala medier och understödja det i en organisation så att så många som möjligt tar intryck av vad de som vi är till för tycker, bidrar till att ta bort den här barriären mellan medarbetarna och de som är slutkunden av det som vi ska producera. Att hela tiden relatera utifrån och in. Vad får man säga då? Vem ska säga det? Och ja, vad är reglerna kring det? Oavsett om vi använder oss av sociala medier eller om vi låter människor prata med någon i ICA-kön eller vad man nu än möts, så är det så att det varumärke som vår organisation, vår myndighet, vår kommun, vårt företag har alltid upprätthålls av de människor som finns i organisationen. Och om vi ska förändra vårt varumärke, då handlar det inte om att förändra det på ett papper, utan då handlar det om att påverka och påverkas så att vi förändrar den kärna som vi har, där allting utgår ifrån, som Madeleine pratade om på det seminariet som jag var på alldeles nyss. Varumärket bärs av dig, var den du är, alla andra är upptagna. Tack för mig. Tack Mattias. Häftigt. Du kommer tillbaks. Nu har jag fått batteritorsk här. För jag har strömmat in massa frågor via sms, e-post och Twitter. Något. Inte en enda har kommit in. Men kanske inte har någon fråga. Men det är som sagt okej att skriva ner på en papperslapp. Och skicka fram. Johan, kommer du upp? Det första jag tänkte när jag såg Johan är att han har tjänstekostymen på sig. Och så tänkte jag, men det har jag med, fast det tänker inte jag på. Lite ovanlig kostym bara. Eller i såna här sammanhang. Ja. Kul att ha det här. Tack. Tack för att du kom hit. Tack ska ni ha. Om ni undrar så har jag köpt nya svarta skor. Man ser dem tyvärr. Jag hoppas att det ska vara lite skink i det här. Men jag har skoskav så jag har trampat ner ena sidan här bak. Tänkte lika bra att säga det direkt så ser ni det. Sen så finns inte störa er på det under resten av föreläsningen. Ja, jag har ju fått en presentation så jag tänkte köra igång direkt. Och jag är ju inte chef, men jag är projektledare och det kan vara lite krångligt ibland. Men kommer från Polismyndigheten Stockholms län. Så att detta är hur vi jobbar då i Stockholm. Vi använder oss, jag kan säga att jag håller med mycket av det du säger. Det kan jag säga, jag säger 90% för då har jag en marginal för att jag kan liksom, om jag skulle hugga på någonting så kan jag säga att det var de 10 som jag inte höll med. Men vi använder oss mest av Facebook och Twitter. Och vi började med detta, nu ska vi se, för ett år sedan så bestämde sig Karin Jörklad och hennes ledningsgrupp att nu ska vi nog ta och ut i de sociala medierna. Fullt intresse för några år sedan egentligen, men man har inte velat riktigt ta det steget. Och man beslutar om det. Och lite senare tillsatte man mig till att genomföra det här projektet då, som man kan säga började i höstas. Och när vi började så fanns det redan några som hade tjuvstartat lite. Och det var närpolisen på Gotland som hade startat ett Facebook-konto. Det var Peter Ågren som hade börjat twittra, det kommit igång. Och även Facebook på Södermalm. Jag tänkte ge er lite drag om hur vi tänker och hur vi resonerar kring sociala medier och hur vi arbetar med det. Om man går in på polisen.se/sociala-medier så får man alla våra kanaler vi har. Just nu så har vi ett halvår senare så har vi, sen vi startade då, så har vi 14 Twitterkonton och 34 Facebookkonton i Stockholms län. Det är ganska mycket och folk kan tycka, oj herregud vad mycket, nu har ni gått i överdrift. För i många andra myndigheter runt om i Sverige så finns det knappt överhuvudtaget och det finns inte vissa myndigheter tyvärr. Men vi är olika, vi hade en ledning som fortfarande är att vi ska köra, vi ska prova och sen ska vi lära oss av det, annars kommer vi aldrig komma igång. Och vinsterna då, vad vi gör, det är att vi vill öppna upp polismyndigheten. Vi vill visa vad vi gör för någonting.
Och vi vill också sänka en tröskel till att ta kontakt med polisen. Folk ska våga, liksom, man har väl vågat innan, men det har varit svårt kanske. Och man ska ringa, man ska besöka en polisstation och vi måste ut och finnas där medborgarna finns. Och alla gör inte det, men många finns på sociala medier. Och en av de första vinsterna vi såg, det var att hålla det lokalt. Gjorde vi det för stort, så skapar vi inte någon medkänsla, tänkte jag säga, men det är fel, men en grannsamverkanskänsla som jag brukar uttrycka. Vi satsar rätt mycket idag på att vi ska få med oss, att polisen på Södermalm ska få med sig boende på Södermalm. För att kunna engagera dem hur vi ska jobba, hur vi ska brottsförebygga, vad vi ska tänka på, vad som är aktuellt. Ha ett nätverk för människor som bor i ett område. Det är jätteviktigt för vårt jobb. Och det har vi nog lyckats göra via sociala medier. Och Polis Södermalm är ett exempel av de här många Facebook-sidorna. Där vi går ut med, jag ska visa, det kan komma till det flesta med lite andra tips på vad vi gör. Alla sidorna ser likadana ut i stort sett. De börjar med polisen. Det är ganska strukturerat fast ändå inte. Har en polislogg. Vi ska vara tydliga med att det är faktiskt en officiell sida av polisen som vi står bakom. Alla sidorna vi har är också länkade och hänvisade till polisen.se så att man känner. För det fanns sidor på Facebook. Finns fortfarande några som startar upp ibland. Där man ser att det står kanske bara polisen och sen så är det en bild som man har tagit från Google eller något annat ställe som folk tror att det här är polisens officiella sidor, men det är det inte. Så därför försöker vi göra det så tydligt som möjligt att det är vi som står bakom. Och nu har man ändrat om designen lite. Det är det här vi gör. Vi skapar en kontakt med medborgaren. En tidning som skrev att polisen har aldrig varit närmare. Eller när polisen har aldrig varit närmare, rättare sagt. Vi har kommit ytterligare ett steg in på och kan sänka den här tröskeln som jag pratade om innan. Det är mycket text, men det är egentligen bara att vi skriver vad man gör i närpolisrådet. Trafikkontroller, skolbesök, pratar om brottsförebyggare, om inbrott. Allt mellan himmel och jord, vad man gör, framförallt på närpolisen, för det har vi kommit ner på den nivån. Självklart kan vi också skriva om när vi åker på värdetransportrån eller när det är andra saker. Men problemet med det är att risken att det blir lite för mycket envägskommunikation utåt. Den går vi ut med på polisen.se. Kan nämna den på Facebook och Twitter också. Men hur ska man... Ja, det är en informationsgrej och det kan väl vara intressant. Men vi får ingenting tillbaka och vi känner inte att det ger så mycket. För vad ska man göra? Ja, men nästa gång ni ser en värdetransportrånare. Ställ mitt emellan polisen och värdetransportrånaren. Gör det. Så här. Ja, det kan inte så bra. Men om vi skriver att det är väldigt mycket klotter eller alkohollagning. Vi letar efter det här och det här. Eller, har ni sett någonting? Har ni hört någonting? Vad tycker ni vi ska göra? Klockrent exempel är när vi ställer, nu ska vi ut och jobba med trafik på Södermalm. Vad vill ni se oss? Oj, får man påverka och tycka till vad polisen ska göra? Ja, för vi jobbar inte för vår egen skull. Alltså, det finns ju en anledning till att vi finns till. Så att den kommunikationen är väldigt viktig. Förr så tror jag att det har varit svårt. Vi har folk som hör av sig idag. Via mejl, via brev, via telefon. Och säger att varför är ni aldrig utanför den här skolan på 30-sträckan? Vi kanske är det, men vi syns kanske inte där. Nu får vi visa att vi faktiskt står där. Och plus att vi får folk enklare hör av sig med de här tipsen. Som vi tror vi saknar annars mycket. Och det har vi märkt att vi har gjort. Ett exempel här, och det här är det viktiga, det här som skiljer då från egentligen den här klassiska informationen som vi pratade om, det är ju dialogen som du pratade om innan, att det handlar om en dialog. Här skriver man på Södermalm, morgonpatrullen har kontrollerat busskörfältet vid Hornstull. Ett flertal bötfällda bilister som begagnade busskörfältet istället för det som är avsett för bilar. Det finns säkert fler liknande platser som du vet vi ska vara på, kom gärna med dina synpunkter. Ja. Oj, får vi vara med? Ja, men det var intressant. Och sen så kommer folk med lite förslag så här. Och står utanför Sofiaskolan och så Högbergsgatan, Timmansgatan. Sen då som vi får som vi har märkt efteråt, som vi får som en liten extra vinst också som vi är glada över. Det är ju den här att poliserna får en liten klapp på axeln när de gör någonting bra också. Och det kan ju vara uppskattat av väldigt många chefer som kanske säger att nu ska ni ut fast det är 20 minusgrader och stå och hålla den här trafikkontrollen i 2,5 timme.
Fast när vi är trogna våra arbetsgivare så kan det vara skönt att veta att medborgarna uppskattar också. För många av dem vi stoppar i kontrollerna är faktiskt generellt sett glada, men kan alltid tycka att vi ska ha något annat att göra istället. Varför står ni här och har trafikkontrollen? Ska vi fånga mördare? Och nu är det inte så många mördare på Södermalm, så då har vi, kan vi göra trafiken så. Men, och då får man det här att ja, men det är faktiskt, folk vill att vi ska göra detta. Och det kan ju också bli då som det hände på en av våra twittrare. Det spreds ett mycket på Twitter, ni som är twitternördar. Men det var, vi har en polischef som twittrar i Söderort. Som heter Peter Nylind. OC Söderort heter han på Twitter. Han skriver att, får en fråga av en person. Om att ni kunde väl haft en trafikkontroll på, så nämner han om gata då i Söderort. Och han skriver absolut, jag ska lämna det tipset eller den tanken till vår trafikavdelning. Som då dagen efter inte hade något speciellt planerat att åka dit på morgonen eller på lunchen eller vad det var dagen efter. Och ta fast en kille. Och det var ju han som hade tipsat om den här trafikkontrollen. Och han var ju så rolig för han bjöd på sig själv och det ska han ha ett stort tack för. För att han, det han gör är att han skriver ju det till Peter, då, eller till Peter Nylind då, på Twitter dagen efter. Att jag var den enda som åkte fast, eller jag var den enda som åkte fast. Och frågan också, vad var utfallet? Hur många som var det egentligen som åkte fast i den här trafikkontrollen? Då fick han till svar också, det var bara en. Men ändå, den här, alltså den här dialogen är ju fantastisk. Här är då andra, man får följa med hur vi jobbar och hur vi tänker. Och som du sa så bra, att det är svårt att se en lösning på att förstå liksom varför man ska lösa ett problem. Man kan se det som ett problem. Här är lite samma för oss. Många har åsikter om polisen och det tycker vi jättemycket om. Men ibland så står man på olika grund. Ibland är det bättre, ibland är det sämre på vad faktiskt, varför vi gör som vi gör. Men nu får vi möjligheten att förklara det. Och här får man följa med då. En kväll, hur det ser ut, ett nattpass på i City till exempel. Sen någonting vi är restriktiva med, men som vi ändå inte kan komma undan ibland, det är att det händer ju roliga saker som polis. Och ibland så tycker vi, det är en diskussion vi för, hur roliga ska vi vara och vi ska inte göra oss roliga på andras bekostnad och sådär. Men ibland så känner vi att vi måste ändå visa lite hur polisen, vad vi får för någonting in på vår härliga myndighet. Och de skrev att de hade en större trafikkontroll. Och sen så bestämde de sig innan att de skulle ta in alla roliga kommentarer som vi får, alla ursäkter vi får när man har gått något brott. Ni har säkert gett dem om ni har åkt fast och det har jag också innan jag blev polis och sådär. Så att man har försökt hitta på allt möjligt roligt. Och då så sammanfattar de som 20 olika kommentarer då på Facebook. Och så man skriver en bonus på dagens bästa och sämsta ursäkter när man åkte fast i trafikkontroller. Den första som, en av dem som, jag borde ju slippa, jag har ju miljöcykel, så det är en som har cyklat på trött. Det är första gången på 20 år en kvinna ber om mitt telefonnummer, säger en man som är gjort förbjuden vänstersväng. Och sen det här tycker jag är bra. Jag är 43. Jag gör vad fan jag vill. Ja, tydligen är 43 år. De slipper lagen, så han är liksom 43. Ni vet att ni kan bara köra på. Nej, men det är lite roligt. Men det är därför vi gör det. Men det är också en sak som är svårt i det här. Det är att få ut att vi faktiskt finns. Och varför vi gör det. Det är ju det svåra med sociala medier. Det är inte bara att man går ut där och sen så helt plötsligt så når man alla i Katrineholms kommun eller på Södermalm. Utan det är en viktig del av det. Här är från Gotland. Jag måste bara visa lite roligt. För att vi ska ju också visa vad vi gör. Och det här är en del av vår verksamhet. Och då hade man lagt ut dagen innan då efter den här inläggen som kanske inte är så jätteviktiga. Men man skriver att man har haft en biljakt någonstans i Stockholm. Och då skulle Gotland då, som har lyckats jättebra också, så de skulle kontra, så de hade en fårjakt. För det hade de dagar efter. Så att här kommer. Det gör ju lite allt möjligt. Men det vi ser också nu är att vi kan nå ut med saker. Vi har ju skrivit så mycket om mängdbrott och miljonbrott. Och de har kallat lite olika saker i medierna. Och vi jobbar ju hårt med miljonbrott och mängdbrott som det då kallas. Men många är svåra att lösa. Men här kan vi få hjälp av folk som läser information i ett område om det har hänt någonting. Det finns ju ett guldexempel då som jag brukar dra. Det är alltid bra att dra de bästa exemplen. Men man på Gotland så hade man en stulen motorcykel. Eller EU-moped för att vara korrekt som hade stulits en natt. Dagen efter, så, eller 7 minuter senare,
så hör någon av sig säga att jag såg den. Jag tyckte såg den i en korsning på väg till jobbet. Polisen åkte ut och kollade och där var den då, den här stulna mopeden. Och jag tror kanske att människor hört av sig annat, satt sig i telefonkön till polisen och kopplats runt för att sen komma då till rätt berörd person för att få ut den här informationen. Så att enkelheten. Sen har vi då Twitter. Och vi har flera olika Twitter. Jag ska nämna Peter Ågren som står med på agendan idag. Men här är Patrik Ungsäter. Han är polismästare i Södertälje. Och han skriver, och det här är ju då lite annorlunda från Facebook. Det är att där bygger vi det geografiskt på ett område. Det är flera stycken som skriver. Det är oftast poliser i yttre tjänst som tar en bild med en smartphone, skriver en kort text och lägger ut. Det tar alltså 15 sekunder. Sen svarar man kanske lite frågor beroende på storskrivningen, får man svara på lite mer frågor. Så det tar väldigt, väldigt lite tid av deras faktiska arbetsuppgift, om man ska säga så. Nu är det här en faktisk arbetsuppgift, men ni förstår vad jag menar. Men på Twitter då, så har det blivit lite mer personligt. Och jag brukar uttrycka mig då, man ska vara professionellt personlig, eller man kan vara personlig men inte privat. Och det är ju sån här klassisk diskussion man för. Men här är Patrik Gunnstedt som är polismästare vid Södertälje. Han vill ut och se hur han kunde använda sig av Twitter på hans nivå, som sitter som en väldigt hög chef. Eller högsta chefen i Södertälje då. Han skriver ju väldigt på strategisk nivå, inom, som vi kallar inom polisen. Så att det är samverkan med kommuner, med olika möten han går på. För de tänker ju att det kan väl inte finnas intresse av att man säger vad man gör på, att vi går på mötet hela dagarna. Det är väl jättetråkigt. Nej, för varje möte har ett syfte och det är en fråga som ska lösas. Och den frågan är ju jätteintressant och andra kan få med och diskutera kring. Och det är allt från politik till kommun. Alltså allt det här kan liksom, få möjlighet att man här påverka. Så det här funkar jättebra. Relativt nystartat. Sen har vi då Peter Ågren. Som är först ut, kan man säga, som officiell polistwittrare. Och är nu, vilken är det, chef på Södermalm. Och han har 16-17 000 följare. Det är ju ganska bra i Twittervärlden. Det finns väldigt intresse. Och han har ju då twittrat. Han startade detta, så ville han göra det för att kommunicera med hans medarbetare. För att få ut en information om vad han gör på dagarna. För att de skulle kunna... Det är väldigt svårt via mejl och interna hemsidor att få den här dialogen. Jag tänkte, det här är bra. Och det gick ju bra i någon timme eller två. Sen var det ju andra som var intresserade också. Det var ganska självklart. Så det spred sig fort. Så det blev att det gick ju inte längre och körde med bara medarbetare. Men han skriver också vad han gör för någonting. Så det är samma som... Men på en annan nivå. Så att det funkar väldigt bra. Och sen då det senaste steget, om vi ska säga som vi har tagit, för att de här sidorna ökar. Vi försöker nu skapa en närvaro som egentligen täcker hela länet. Så att man på något sätt kan följa och få en bild i sociala medier också vad polisen gör. Men som sagt, jag har en jättetydlig koppling till polisen.se. Alla finns inte på sociala medier. Det är viktigt att vi utesluter inte någonting, utan det här är ytterligare verktyg och komplement till det vi gör. Men det finns ju flera händelser på när man börjat använda sociala medier. Det är både London och Vancouver och så där, när det händer saker, när det är katastrofer. Jag utöja senast. Och då har vi startat en kanal, för vi också ska vara med på tåget, som heter Polisen 08 Live. Och den här kanalen används under vissa tillfällen när det är någonting större i Stockholm som medborgarna berörs av. Och de senaste gångerna vi använt den här då, det var, eller de två första där som ni ser på datumen, de använde vi en annan kanal egentligen innan vi startade den här politiken. Jag förstår att det finns nog en anledning att starta den här. Men 10 december, Salemkommenderingen, och det var hockeymatcher, fotboll och utopikarnevalen som var i lördags. Men då, det handlar om en service. En helt vanlig service. Det har vi som uppdrag. Service till medborgaren. Och här gör vi det med att gå ut med exakt när det händer. För om vi ska göra en vanliga fall, så har det varit att vi gjort en sammanfattning på polisen.se. Ja, i helgen är det, eller på tisdag är det fotboll. Och så lite övergripande. Så att man får den informationen. Sen så har många poliser på plats som man kanske haft väldigt stört och mycket att göra. Har det kommit fram medborgare som vill ha en fråga om hur de ska ta sig, var de ska gå, var ska vi undvika och så vidare och så vidare. Nu kan vi använda Twitter i detta fallet till detta. Så att 90% av det är service.
Och det är att, jag tror du kommer här. Ställer också frågor. Var ska vi åka någonstans? Vilken väg ska vi ta? Ja, men åk här, undvik de bussarna, det är jättekö nu. Vi har spärrat av den här vägen av den här anledningen. Åk här. Jag ställde nu när vi körde, det var ju derby fotboll i tisdags. Så ställde vi frågan vad som, någon som har ett bra tips på att ta sig till Råsunda. Vi hade då liksom skrivit vad vi tyckte och tänkte, men vad säger ni? Så var det någon som skrev, åk inte på den här bussen. Jag sitter suttit fast i 15 minuter och den här linjen är det jättemycket kö på och sådär. Så kunde jag gå ut med er då, så vi kunde köra den här kommunikationen för folk som var det tanken. Då skrev vi tydligt, den här kanalen används bara vid vissa tillfällen. Och det här tillfället var nu kring derbyt. Så har man inte med derbyt att göra så behöver man inte följa om man inte vill. Och det var lite roligt för det var en kille som gav ett tips. Han skrev så här, jag tänkte rekommendera luftballong. Men just nu så landade jag så skrev han något ställe lite norr om Stockholm. Då. Tyckte det var lite kul. Men som sagt, trafik. Men också så får vi möjligheten att komma ut hur vi tänker och resonerar och varför vi gör som vi gör. Det har ju varit väldigt mycket diskussioner om debuteringen vid fotbollsmatcher. Och då har vi möjligheten att få visa faktiskt hur det funkar. Det florerar mycket rykten och sådär. Så kan vi försöka ge att så här fungerar det faktiskt. Och så diskussionen kring det då. Och också möjligheten att gå ut med information om att många som är skadade. Nu ska man inte skriva bengalbränningen. Jag har lärt mig det. Det är faktiskt bengaliska eldar. Men annars så vet ni vad man bränner. Och det är några här som har katter, inte alla. Men folk förstår också att men folk blir skadade och det kanske inte är så bra. Men att vi får möjlighet att visa vad det faktiskt händer för någonting. Och det kan resultera i bra artiklar, det kan resultera i dåliga artiklar hos media. Men det spelar ingen roll, vi får i alla fall möjligheten att komma ut med ett budskap. Och skapa diskussionen, den är jätteviktig. Jag tänkte avsluta där. Jag vet att det kommer lite frågor som jag kommer. Det är fullt. Det finns inte en enda fråga eller? Nej, det är ingen fråga. Får man krama på det? Ja, absolut. Tack. Jag hade ju talat om din kollega Peter då, att IG-chefen, ja. Lite innan sen, men inte följt honom sig. Så just det där, för mig var det väldigt nästan. Den 5 april där, när en av hans kollegor fått ögat insparket. Liksom, det här som, du är också inne på det Mattias, den här mänskligheten. För mig är det mycket om sociala medier, det är en revival, att man kliver ur den här tjänsten och den här kostymen. Vi är ju människor liksom, vi har på något sätt. Så en del som säger så här, nu ska man bara sitta framför datorn, vi människor kommer aldrig mötas längre. Då har man missat hela poängen. För mig har det blivit otroligt fördjupande möten med människor i hela världen tack vare de här nya grejerna. Mm. Daniel kommer upp och Mattias också, så, för vi kan nog köra lite mickfrågor här. Jag har en fråga direkt till dig där Daniel, som är jurist. Om typ en moderator gör ett avtal med en arrangör av en konferens om att han ska få 5000 kronor om man modererar, då är det väl ett bindande avtal liksom? Absolut, det behöver inte vara skriftligt utan det är muntligt. Sen ska det bevisas. Ja, men jag tror det på mejl och mejl funkar att det undrar. Det går alldeles utmärkt. Ja. För att jag, det är där det spår någonstans i programmet att jag provocerar. Så här, jag tycker det vore dumt att säga så här, om man arrangerar en sån här konferens som för offentliga chefer. Och har ett pass om sociala medier i den passbeskrivningen, bjuden, det finns inte ens en länk till någon av dem som medverkar, än mindre en sån här hashtag som man kan twittra under gång om det som händer här. Eller idén att man livesänder, det är ju rätt korkat, tycker jag. Eller tråkigt, hur man nu ser på det. Men det har gått så lång tid nu som de här länge sakerna har funnits, så jag tycker det är viktigt. Och jag frågar mig så här, ni behöver inte svara nu, men chefer, är de ledare på något vänster? Är det så? Kan man vara chef utan att vara ledare? Och leda, det betyder att man kan leda på olika sätt. Man kan gå bakom och sparka. Eller så kan man gå före och visa vägen. Och sen kan man ju tvista hur länge som helst om vilket som är bäst. Jag tycker om de som leder genom att gå före och visa vägen. Det är bland annat därför jag uppskattar Mattias. Och jag vet inte Johan om du kallar det för chef. Du var inte chef, sa du, eller? Nej, jag är projektledare. Projektledare, men en slags liten minichef där liksom. Ja. Men jag tycker det är jätteviktigt och ni är inte ensamma. Det finns många som går före liksom, att man kan se dem och inspireras av dem. Jag ville bara
Så vi kan ju ta som en provokation det där att det här inte livesänds, att det inte förberett för Twitter och de här sociala medierna. Men jag tycker att det är jätteviktigt. Man måste visa vägen genom att gå före. Jag ser till exempel fackförbundet, Lärarnas riksförbund, är helt fantastiska. Hur de för sin kår och vision, om man tittar på vision, även där så att säga, på sajten, jag tittar på dig, det kanske inte fel, men på sajten, det finns massa av de här nya grejerna, även om då det senaste tv-inslaget på webb-tv där från augusti förra året. Men det är en annan femma, det är en fin. Men det är, förlåt, det är offentliga affärer som har det. Offentliga affärer har ju bra grejer där också. Och som sagt var webb-tv då från augusti förra året. Men det kommer ut om papperstidning i alla fall. Nog om provokationer, nu glider vi in på frågor här. Och då har vi ju helt fantastiska mikrofoner och två charmanta damer som springer gärna och tar frågor. För jag tror fortfarande att det kommer någon när jag står och kallpratat här. Så, är det någon som har en fråga? Eller vem vill börja? Alla har ju frågor. Härligt. Säg gärna om du vill vem du heter eller vad du heter. Jag vet inte, är det påslagen där? De tittar på mig, de nickar. Jag ska påslå. Det är väldigt tyst. Nu händer någonting. Jag heter Merja German Vanpää och jag jobbar inom kultur och fritid och samhälle i Uppsala kommun. Och jag blev otroligt glad över den här twittrande, bloggande kommunchefen. Och jag skulle vilja att du utvecklar lite grann det här med påverka och påverkas, för jag tänker lite mentor-adept där. Mm. Och vad är det för någonting som du kan ta något konkret, hur du liksom kanske tänkte på någon bana och så fick du höra något annat och vände, alltså lite så konkret. Absolut. Jag antecknar den här hjälpen, så jag tänkte vi tar in 3-4 frågor först så vi har en liten agenda. Vi ska inte missa någon, eller bara för att få en känsla av vart det rör sig. Är det okej? Okay? Det är okej. Okay. Ja. Nästa. Döda, ja. Jo, jag vet att ni vill fråga. Det är bara sådär svenskt. Där var det. Tack. Hallå, hej. Ja. Malin Ulfvarsson heter jag. Jag är redaktör för tidningen Offentliga Affärer. Och kan tillägga då kanske att som ni tidigare påpekade så är ju inte sociala medier en ersättning för vårt samhälle idag, utan ett komplement, så att en papperstidning behövs fortfarande, har vi märkt. Min fråga är riktad till polisen, och det är, du pratade om att det ibland dyker upp falska polissidor, och hur agerar ni inför det? Mer fråga. Är det knäppt att göra så här? Tack. Jag heter Maria Söderström. Jag jobbar på ett företag som heter J-House, eller driver ett företag som heter J-House. En fråga till dig, Mattias. Jag har blivit en bättre ledare. Hur genom detta? Jag tar en till. Nej. Vi kör på de här i ordning. Från Maria där. Påverka eller påverkas. Jag tror det var riktigt till Mattias, eller hur? Ja. Där sitter han. Jag ska prata om direkt påverkan på mig, så kan det vara, om man ska vara väldigt konkret, något som jag ställs inför dagligen, så att jag lägger ut min kalender varje morgon på Twitter och på Facebook. Och nästintill i alla fall någon gång i veckan så funderar jag på, herregud, hur ska jag formulera vad jag ska göra här. Och då tänker jag att, jag gillar det engelska ordet civil servant. Egentligen visst civil servants, eller hur? Men jag inte kan stå för vad jag gör på arbetet för de som jag är till för, då är jag illa ute. Så det är en daglig påverkan för mig att jag behöver stå för vad jag gör. För då lägger jag ut och sen får jag ju frågor på det. Och då, vad är det för avtalsförhandlingar? Vilket företag är det du ska träffa? Vad ska du göra där? Ja, det var väldigt vad du träffar socialchefen ofta nu. Är det något problem på gång? Ja. Så. Och då ställs det för. Sen är det, får jag ta några. Det verkar inte bubbla på. Nej, kör på det. Ja. Yes. Ordalydelser. Vi tar en sån sak som jag hör när vi har en dragning om vårt försörjningsstöd i kommunen. Så här,
För 60% av de som har försörjningsstöd i Katrineholm, deras enda problem är att de inte har jobb. Låter vettigt, eller hur? Jag tyckte det var jättevettigt. Jag la ut det direkt. Vadå enda problem? Hur kan du uttrycka dig på det sättet? Väldigt mycket så. Alltså att jag har ett sätt att uttrycka mig som misstolkas. Eller är lätt att misstolka av andra. Och då får jag hela tiden ett nytt perspektiv på det. Du pratar bara om ekonomi. Det finns mänskliga värden också. Hela tiden får intryck på det sättet som jag tar del av. Konkreta bloggposter när jag vill veta någonting. Vi funderar på det här med digital delaktighet. Mycket av frälsningen när det gäller digitala medier sker på digitala medier. Och det blir ett moment 22, eller hur? Hur kan vi göra det annorlunda? Skulle vi kunna göra en tidning om det som går ut till alla hushåll? Vad skulle den då innehålla? Och så vidare och så vidare. Och så pratar vi om det. Och så tar vi det analogt också. Så väldigt mycket så. När du ändå har ordet där, Mattias, så dök du upp här på Twitter en fråga från Vision underscore fack. Va? Mår du någon som sitter här nere? Som kanske där sitter du. Hallå! Hon twittrade ut en fråga sen kom hit liksom. Wow, hon skulle se om jag kom ihåg vad frågan var. Hur många av dina kollegor kör det här med sociala medier? Ja, det beror på vad man menar med kör det här med sociala medier. Men väldigt många, de allra flesta som jag arbetar direkt med har ju som ett Facebook-konto och använder det ibland i arbetet. Vi har kanske ett 40-tal kanaler som är sammanställda då på katrineholm.se/sociala medier som är kanaler som kommunen står för. Och då har vi riktlinjer där också på samma ställe där det står hur de då ska hanteras. Och biblioteken är, eller vårt huvudbibliotek, de har gått i bräschen och varit jätteduktiga. Vi driver mycket bra verksamhet den vägen, även ungdomsverksamhet och så. Men vi har försökt samla allting så att man hela tiden har en lista på precis som ni har gjort. Så man ser var allting är. Men de som vill, gör. Fick du ett bra svar där, tyckte du? Du kan svara live här genom micken. Eller ta ner micken. Det var en tumme upp på den. Kanon. Nej, det är så mer så här som jag i min godhet tolkar som en fråga från Twitter. Som jag bollar över något till Johan här. Även om inte direkt riktad till dig. Men från Malin Ulfsson. Ulfsson. Ja. Ja, precis. Ibland går det fort. Hur hanterar jag ämnen som kanske behöver förankras i den egna organisationen? Var det för du? Ja, det var nog kanske mest det var till Mattias. Jag försökte få in Johan. Vi tar det till Johan nu. För du har fått en fråga tidigare från... Jag svarar på åt Mattias nu då. Nej. Jag Vi ska fråga för din fråga i alla fall till Johan där, Malin. Det var, ja, men det kan gå falska fort. Ja, kör det. Det kan gå fort hos oss också. Eller jag kan, ska jag svara på den frågan jag faktiskt fick innan? Nej, men den kommer ihåg. Nej, men det går väldigt fort inom polismyndigheten också. Det finns saker som händer och där är vi väldigt försiktiga när vi lägger ut sådana saker för att vi inte förstör någon utredning. Eller värdetransportrån, guldrån, det kan man inte bara direkt kanske gå ut med på Twitter och skriva om vi inte vet att vi har kollat med. Det blir en väldigt stor insats när sånt här händer. Vi har insatschefer, vi har utsedda presstalesmän, vi har chefer som går i stab kanske och vi har då kommunikationsenhet, så det gäller att man, där får man då vänta de här 10 minuterna och ringa runt de här samtalen och se att man har förankrat det man ska lägga ut, det man publicerar, så att man inte hänger ut någon utsatt eller att man förstör någon utredning eller så. Så därför är jag försiktig, men det jag brukar säga då är att det är faktiskt inte det därför folk vill läsa våra sidor och vill vara delaktiga. Det är inte de här snabba sakerna generellt sett, utan det är det man kan själv få med och påverka. Ska vi ha en liten pingpong över till Mattias här på den frågan då. Sen tillbaka till Johan på frågan om falska polissidor. Under tiden, om ni vill få en mic under tiden så kan ni vifta lite så ser jag det här om ni inte twittrar. Hur många av er har en bakgrund som informatör eller någon sån utbildning? Upp med hand. Några? Ja. En sak som jag får lära mig från vårt informationskontor och som liksom ligger det här, det är att informationen ska alltid gå ut internt först. Eller hur? Om man jobbar i en organisation så kan man ju veta internt först vad som händer. Jag tycker inte det. Jag tycker att
De människor som direkt påverkas av ett beslut i en offentlig organisation ska givetvis få det först. Jag kan aldrig definiera någon annan människas öppenhet, utan är det någonting som är personligt för en annan människa så måste man ju ha ett tillåtelse för att gå ut med det. Däremot så tycker jag att det är en felaktig inställning, givet att jag kämpar för det här utifrån inperspektivet, att vi som arbetar i en offentlig organisation skulle ha större rättighet till allmänna offentliga uppgifter än vad medborgarna har. Det är en inställningsfråga. Därför så går vi ut med ganska mycket, och jag får ibland kritik för det. Men det ger också stora, stora möjligheter när vi har våra här egna kanalerna där vi kan nå ut. Det som är så härligt är att en av de sakerna som är så härligt att jobba i en offentlig organisation, det är ju att allt per definition som inte är sekretessbelagt är offentligt. Den största storm som jag varit med om i mitt användande av sociala medier, det är någonting som kallades för KK-gate. Kommer du ihåg det, Rickard? Det var i februari förra året. Så då hade våran lokaltidning bestämt sig för att nu skulle de sätta dit kommunen och framförallt mig för användning av sociala medier. Och då så mejlade den här journalisten in 13 väldigt vinklade kritiska frågor till mig. Ni vet att ett mejl som kommer till myndigheten är ju en inkommen handling. Den är ju upprättad och så jag publicerade den omgående på min blogg, hela mejlet. Och sa att jag vill ha underlag till svar på, så var det några frågor som var den karaktären. Det var ju en storm i hela Sverige och det var liksom riksnyheter och sådär. För att så ska man inte göra. Det blir ett hot mot informationsmonopol som traditionella medier har haft. Snabbcheck med publiken här. Storm i hela Sverige. Hur många har någonsin hört talas om den här KK-gate-affären? Nej, okej. Ja, det var 7 personer. Okej. Okay. Det var storm i media Sverige om jag tryckte mig så. Förlåt, det är bara för att peka på den här gamla idén om att ni vet hur de svarna. Det finns inte längre. Fortsätt. Nej, jag är inte på döden. Nej, men du har inte, vad hände med, hur slutade eller... Vad landade det åtminstone för tillfället till den affären där med skriverierna, journalistiken och chefredaktören och vad? Ja, det landade ju i att det blev ju... Ja, jag tycker att jag fick rätt om jag uttrycker mig så då. Men det används som ett exempel på när traditionell media inte kan hantera de nya sociala medierna. Jag har ett exempel från igår kväll, det kan jag ta sen. Mm. Om det finns tid till det. En av anledningarna tycker jag är intressant att plocka upp fler frågor så här, det är att jag som moderator kan fördela tiden lite. Jag vet att vi har ungefär 10 minuter kvar, det är en fråga där nere, så att jag känner så här att vi får nog med allting och blir en himla bra grej kring det här. Och vill bara, innan vi släpper in Johan där igen, lärde vi oss någonting, förutom att du tycker att du fick rätt där, Mattias, lärde vi oss någonting? Jag säger vi då för att jag var med på det här, för jag såg ju vad ni lärde er så att säga på resans gång, att de var ganska publik och offentlig den här konversationen istället för att traditionellt drev, så att säga. Lärde du dig någonting? Lärde Katrin Hans-Kuriren sig någonting? Ja, det är Katrin Hans-Kuriren har gjort som det är att de har bytt ut sin chefredaktör och den journalisten som drev den här granskningen. Och jag tror att lärandet handlar mer om en ömsesidig respekt. Att utöva makt med informationsmakt, det är inte okej. Det var en brytning av ett monopol. Det jag har lärt mig det är att man behöver inte ta alla fighter. Och så att jag känner jag att det funkar i relationen med en journalist, då har jag givetvis respekt för den relationen. Jag vet att ni ska prata om det här imorgon. Men om det känns som att det här är en människa som enbart inte gör det här för att granska mig, eller är det angeläget om att få ut rätt fakta, då har jag kanaler som är nästan lika starka som vår lokaltidning, som jag själv kan nå ut till dem som jag arbetar för. Så att det känns som, på något sätt som en trygghet. Det jag vill, det är inte att alla ska tycka som jag, utan att alla ska utgå från samma faktaunderlag som jag. Att man är överens om det, så man gör sina värderingar utifrån det. Kanon. Stackars Malin här, nu ska vi fråga det här med falska polisgrejer och sen tar vi in din fråga där nere. Ja, och då ska jag vara tråkig och säga att det är inte så jätteofta, men det var innan mer vanligt. Nu, det finns fortfarande, men det är ett alldeles så stort problem, och de sidorna kontaktar vi Facebook och stänger dem ner. Det kan ju vara
föremål för en utredning om det skulle vara före Johan Hammers ställning eller någonting annat. Det har ju du koll på, tänkte säga, som jurist. Men alltså, så att, men vi, det kan hända att vi kontaktar Facebook och de brukar stänga ner sidorna. Det är Facebook, det är vanligt. Det har hänt på Twitter också och då har vi också stängt ner. Eller vi har inte gjort det, men de har. Var det ett svar på frågan? Nu är jag så här som på en auktion liksom. Det var någon som rättade till håret när jag tänkte, ah, frågan! Det var bara en hårrättning. Ja, varsågod. Där, ja, förlåt. Jag tänkte strax ta måla in din. För den har vi avhandlat din fråga, tycker du, eller? Nej. Mm. Ja, Pernilla Andersson på Göteborgs stad, trafikkontoret. Jag ville bara ha ett förtydligande av den här KK-gate. Jag förstod inte alls vad konflikten bestod i och vad... Okej, okay. Jag brukar hålla timmes föreläsning om det, men... Det kan vara dumt fråga. Nej, absolut inte. Det handlade om, det var att om man lägger ut frågorna som en journalist säger innan de har gått till tidningen, förstör man då den kritiska granskningen som journalisten håller på med? Alltså kan man se det som ett förstadie under en granskning att människor är med redan i frågeställningen? Eller, och egentligen så handlar det primärt om att den här synen på det som är skrivet, att det på något sätt är klart. Som så här, när du publicerar, du var ansvarig för offentliga affärer. Ja. När tidningen är klar och så... Nu var den klar för den här gången. Skönt. Nu är den klar. Nu skickar vi ut den. Eller hur? Det är inte en fråga uppe för diskussion lite så. Utan många traditionella medier fungerar på det sättet. Att det som är skrivet är liksom klart. Medan sociala medier bygger på att det som är skrivet är en tes. Som sen ska diskuteras för att komma fram till någonting mer. Så konflikten handlar om när man får... Att chefredaktören uppfattar som att jag använder öppenhet som en... Som han sa, som en härskarteknik, sa han när vi var på IP, att det var en härskarteknik att publicera den här offentliga materialet för att det är enbart journalisterna som ska få göra sånt. Var det ungefär? Får jag då som är journalist säga vad jag kan föreställa mig att det handlar om, det är att när man gör en granskande reportage som går över längre tid, där man samlar in fakta, då är det ju så, då har man ju den fördelen, eller man ska säga att man äger frågan som man själv har tänkt en idé att det här är det vi granska. Och då plockar man ju in så mycket information som möjligt. Och sen ju utifrån så utkristalliserar sig ju ett reportage eller någonting sånt. Och om då någon gör som Mattias gör, då kan det ju uppfattas som ett sätt att omintetgöra. Man föregriper det här kritiska granskande reportaget. Och slår undan fötterna för journalisten på det viset. Så att, bara för att få in ett annat perspektiv. Mm. Jag tror vi släpper KKG. Det finns ju ett väldokumenterat på nätet. Och man diskuterar flitigt där i journalistkretsar också. Madeleine där undrar, hur har du blivit en bättre chef, Mattias? Jag har ställts väldigt mycket inför mig själv. Eftersom jag har försökt att tvinga mig. Lite som du och jag pratade om innan. Det här att man får feedback på det man är öppen med. Och om man är öppen bara med det som man gör. Alltså jag får bara feedback på mina handlingar. Då kan jag bara utveckla mina handlingar. Men får feedback på hur jag tänker så kan jag utveckla mina tankar. Om jag får feedback på mina känslor kan jag utveckla mina känslor och så vidare. Så på det sättet genom att försöka jobba med mig själv för att ha den här kärnan som du pratade om. En trygghet inom mig själv. Men försöka öppna upp så mycket som möjligt. Så känner jag att jag har utvecklats djupare inom mig själv. Och jag har försökt att inte göra det här till en grej med sociala medier. För vi är trött på själva begreppet sociala medier. Här. För mig handlar det om att möta människor och utvecklas på det sättet. Och det har gjort mig till en, som jag uppfattar, bättre ledare. När man har möjlighet att stämma av med människor som man känner att man får en ärlig respons ifrån. Så har jag upplevt att jag kunnat vara mer modig också. Ett problem om man arbetar som kommunchef det är att 3000 personer i Katrineholm står i direkt beroendeförhållande till mig. Och hur öppen och sådär som jag än försöker vara och medkännande och liksom, så är det ändå så att jag kan utöva makt över de här människorna. Och många som bor i Katrineholm också. Och då kan sociala medier bryta ner auktoritära barriärer. Det vill säga jag får en mer ärlig feedback där på vissa sätt. För att man kan vara anonym eller beror på vad man går in.
Och det känner jag är bra. Sen har det inneburit möjligheten, väldigt många som läser min blogg till exempel arbetar i kommunen. Vilket har inneburit att jag kan få ut mitt mer visionära budskap. För en god ledare ska ju, man måste förstå varför personen gör som den gör. Det måste vara förutsägbart. Om man hänger med i vad jag skriver så blir det förutsägbart. Så den visionära delen av mitt ledarskap har kunnat stärkas i digital kommunikation. Jag tror vi får se om vi hinner, det är tveksamt. För Katrineholm är lärare, men Skinnskatteberg undrar. Carina Sandor, där sitter du, twittrar in här till Johan. Sprider ni ert arbete till andra polismyndigheter i Sverige? Eller, ja, det är frågan. Mm. Ja. Jag har pratat inte lika länge som Mattias läst. Det gör vi. Men vi har en rikspolisstyrelse för hela landet som faktiskt skrivit en bra handledning för hur vi myndigheter ska jobba med sociala medier som kommer från e-delegationens riktlinjer, hur myndigheter ska jobba med sociala medier. Och de är runt och försöker promota och se vinsterna i det. Men det, som Mattias sa, det funkar inte om man ska trycka på folk det här så att göra det, utan det får spridas den goda vägen, ryktesvägen, att det är bra, det gör det. Men det finns många på Twitter och Facebook som frågar oss varför de inte finns i det stället och varför de inte finns där och saknar det där de bor. Kort och koncist, nu gör vi så här en liten demokratisk omröstning. Ska vi släppa in hans fråga där och minska kaffepausen med 1,5 minut? Eller ska vi göra? Det är min fråga! Tack så mycket. Mikael Ivar heter jag och jobbar i Göteborgs stad också. Nu har jag suttit här och smält mina intryck och funderat mina 5 minuter. Och då tänkte jag, ni är överens om att man ska vara personlig i sociala medier och personlig är ju lika med subjektiv. Samtidigt som man som tjänsteman ska vara oförvitlig, objektiv. Och hur hanterar man en sån situation? Det finns ju dels en politisk dimension som du måste riskera att bli utsatt för, att du kan bli för värderande och den ena eller andra falangen. Och sen så finns det ju en arbetsrättslig aspekt på det också. Så jag tänkte bland den juristen här då. Alltså när och gränsen för att man blir illojal mot sina arbetsgivare om man är kritisk. Många frågor på en gång. Gränsen med kritik. När jag började jobba i Katrineholms kommun, då började jag jobba som socialsekreterare. Och då kom jag på en sak som kan svara på din fråga kort och koncist. Om jag skulle ge ett avslag på en begäran om ekonomiskt bistånd. Och jag sa så här att enligt våra riktlinjer i Katrineholms kommun så har du inte rätt till det här biståndet. Här kan du överklaga. Eller om jag gjorde det genom att säga att min bedömning är att du inte har rätt till de här pengarna. Därför att jag anser att du fick det förra året. Som stöd för mitt beslut har jag de här riktlinjerna för försörjningsstöd och den här lagstiftningen. Du har rätt att överklaga mitt beslut. Och jag är lika oförvitlig när jag gör det. Och jag kan hantera det på samma sätt på sociala medier. Där jag företräder en myndighet men jag gör det i jag-form. Och det positiva med det är precis som att det kan skapa en otrolig frustration när du inte har någon som är motpart. Och motpart är alltid en person. Så det är ett personligt anslag även i myndighetsutövningen är möjligt, skulle jag säga. Ja, den juridiska biten i det här. Alltså för en offentlig chef och för era medborgare eller anställda så har man en yttrandefrihet. Den finns ju såklart som anställd, men och här tycker jag, i mitt jobb så ser jag att det kommer upp en hel del frågor från medarbetare som inte ser på, när jag lyssnar på er bägge två, att ni är väl genomtänkt, vad vill ni säga, hur vill ni yttra er och vad vill ni ha för budskap på Facebook. Men jag tror att liksom, gemene man har inte samma genomtänkt hur man vill yttra sig på Facebook. Man säger vad man vill eller skriver det man känner för och där tror jag många inte tänker på vilket genomslag ändå när man kommer ut på Facebook och säger någonting. För det kan liksom få ett jättestort genomslag. Och det kan givetvis påverka en även om man som offentligt anställd så har man en yttrandefrihet. Och det kan ändå påverka hur arbetsgivaren ser på den anställd och så vidare. Även om man har den här yttrandefriheten. Så att, det jag brukar säga är att man ska vara just som ni har. Att en väldigt genomtänkt. Vad är det jag vill säga på Facebook? Och
och hur kan det här tas emot? Jag tror att det är jätteviktigt att ha den ingången, för att annars så i offentlig sektor så är det inte lika mycket problem än om man som i privat sektor skriver saker till Facebook om sin arbetsgivare eller om sitt arbete, så kan det vara direkt illojalt och så kan det få väldigt stora påverkningar på ens arbete. Men det kan även få det i en offentlig tjänst, men inte i sånt. Vad skickligt av Daniel när de börjar titta med en klipp. Ja, mycket kort om du kan. Lär av Johan. Okej. För någon månad sedan så ringde de från Landskrona, tror jag, från tidningen där. Så frågade de mig, för KS-ordföranden där hade gjort sig rolig på Twitter, tror jag, om att Malmö borde byta namn till Pang, något med Pang. Det var mycket skjutningar i Malmö. Frågade mig, vad tycker du om det här, du som håller på med sociala medier? Tycker KS-ordföranden, vad är det? Kommunstyrelsens ordförande. Tack. Tycker jag alldeles utmärkt så. Kanonbra att han gav uttryck för sin värdering. Vad säger du? Det var väl inte bra. Jag håller inte med om sitt budskap. Men på det här sättet så har han en möjlighet att få feedback på en sån värdering som ändå kommer att påverka så mycket av det han gör. Vad han sagt efteråt, frågar jag. Ja, han har ångrat sig. Strålande. Han var ju den människan redan när han sa det. Och när han gav uttryck för och fick feedback på det. Och därför blev det ett lärande för honom. Och kan man bara ha det förhållningssättet så kan det ju vara en möjlighet till lärande. Alla är inte perfekta från början. Och vissa pratar för länge. Jag var perfekt från början, så det har varit sämre med åren. Men det är en annan femma. Hörrni, supertack för att ni var här idag. Ni hinner stanna en liten stund under kaffet, om jag har förstått. Men middag har inte tid att ha, för ni ska jobba och vara hemma med familjen. Men jag är här på middagen om det är någon som är intresserad av det. Men ni kan suga grabbarna här lite och fråga om ni är på kaffepausen. Och det går ju att twittra till en del. Daniel, du har ju till en uppgivning på Facebook och andra sociala medier. Supertack! Fantastiskt!